Hej på er igen. Hej, hej. Det här är alltså jag. Och det här är jag. Jag heter David. Ja, och jag heter Kikko. Och vet ni, nu är det här sista filmen på våran resa som vi gjorde i sommar. Så att håll ut, det blir ett slut. Nu rimmar jag till och med. Det kan man aldrig veta. Du kan hitta på fler också. Ja, men vi kommer faktiskt hem i den här filmen. Ja. Men titta på den, för det är faktiskt lite roliga grejer. Vi lärde oss en hel del om Sverige också i slutet på filmen. Ja. Så det tycker vi att ni inte ska missa. Så häng med på sista filmen på Norgeresan. Gör så. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Titta vad vackert, säger jag. Då säger David, vart då? Ja, Everywhere. det var ju bara skog. Ja, det var lite vatten däremellan. Ja, vi var ju lite grann så här osäkra hur vi skulle åka, men det blev den här vägen. Och den heter väg 812. Och vi tyckte väldigt bra om den. Det var lugnt, det var väldigt lite trafik. Och den var fin. Holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Det här är våran vy idag till våran middag. Och David sa att, vad sa du om maten? Det vet jag inte vad jag sagt. Du sa att det var det godaste på länge, eller? Ja, på hela resan. Och du säger innan du ens har smakat, hur kommer det här sig? Nej, jag vet inte. Nej, men vi har ätit korv. Annars har vi ätit korv. Och så har vi ätit korv. Mm. Men korv är lite olika Ja, varianter och olika... tjockkorv eller falukorv. Och bullens korv. Ja. Det har vi levt på. Ja, vi har ju köttbull, alltså köttbull, inte bullar men kött. Biff. Biff har vi ätit också, ja. Mm. Det har vi gjort. Men det blir ju lite så med bussmat. Men alltså håll med, visst ser det ganska smarrigt ut det här. Sen har vi lite sås också. Lyckas få till gräddfil med lite citronpeppar och lite salt i. Det tror vi ska bli bra. Kan jag få höra ett utlåtande nu då? Mm. Mm. Det är till och med så gott. Ja, det var jättebra. Ja, vad bra. Då ska vi äta. Alltså, bättre viloplats skulle man väl kunna ha, tycker jag. Okej. Bä. Och lägg det på sidan av vägen. Vägen vi åker nu heter Kulturvägen och hela vägen så har de gjort så här fint vid rastplatserna. Och det finns blommor och det finns, ja, här finns det också ett vindskydd och det finns ved. Och här står faktiskt något som jag tror alla turister skulle behöva höra. Ibland är det dejligt att bara vara till. Sätt dig ner till hastverket går över. Ja, och så finns det en utetoa och så lite längre bort här så finns det också bord. Jumping from cliffs so high,
trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down. Vi har börjat söka efter någonstans att stanna för att sova. Och vet ni vad? Då händer det någonting. Ja, det blev en rastplats den här gången. Det blev det som vi trodde var bäst. Vi satt och fikade i godan ro. Och så ser vi helt plötsligt den här bilen kommer och börjar backa för att ställa sig ner i parkeringsfickan. Och så säger David, du kör väl inte på oss? Och så small det. Men det var tur kanske att han hade cyklarna där. Så det enda som hände var att hans egen nummerplåt på cykelstället lossnade. Men han blev jätteförskräckt. Det syntes, han var helt... Man kunde ju, vad jag förstår, ingen engelska. Ja, skönt att inget hände. Nu fikar vi vidare. David, det var ju vårat fotstöd och dragkula som tog hans nummerplåt. Mm. Så egentligen ska... Nummerplåten ramlade ner på vägen. Ja. Ja, vadå? Nej, men vi kanske ska vara glada att vi hade de där fotstegen och dragkulan. För annars så hade det tagit längre. Ja, de kunde tagit... Ja, stötfångarna hade tagit, men då hade cyklarna tagit i bagage. Ja. Luckan, va? Ja. Det har inte varit roligt. Nej. Nu ska han köra iväg, så jag hoppas att han inte lägger i backen. Nej, han kör nog fram och ställer sig, tror jag, där. Bredvid sin kompis. Kan man köra? Jo, det är klart han kan. Ja. Gårdagskvällen slutade bra i alla fall. David pratade med de här 2 männen i sina bilar och det visade sig att den ena hade jobbat på Volkswagen i Tyskland, så han var ganska intresserad av våran buss och de pratade en stund och vi visade bussen och de tyckte det var kul att träffa oss, så det kändes som ett bra slut på en smäll. Tänk att man kan träffa likasinnade överallt. Jag tror inte att det var någon nackdel direkt att de hade intresset för VW, Volkswagen, gemensamt. Prat. Ja, nu händer något. Nu säger han hej då där. Ja, det blev sista natten i Norge den här resan. Och det blev på en rastplats. Vi har faktiskt haft väldigt fina och bra platser. Friparkerat hela tiden förutom en natt. Och vi har inte stått på rastplatser heller mer än ett par gånger. Det är lite mer trafik och lite mer oro. Och som vi såg så var det en bil som kom lite för nära oss. Men vi sa hej då till dem här på morgonen och allt var frid och fröjd. Det var lite jobbigt för honom, tror jag. Men allt gick bra. Och nu är vi på väg och kommer att svänga in i Sverige på väg 77 mot Luleå. Så jag sa vi kanske ska åka till Luleå. Nej, det var ett skämt. Vi har några besök. Vi ska träffa några goda vänner och sen så rullar vi hemåt. Så får vi se när nästa tur blir. Vi har stannat på gränsen mellan Norge och Sverige. Jag vet faktiskt inte var vi är. Alltså,
om vi är i Norge eller Sverige. Jag tror att vi är ganska precis på gränsen. Här nere ser jag att det finns fina grillplatser och det verkar finnas vindskydd. Och det här är alltså mot Sverige då. Och det ser man faktiskt för att skyltarna blir annorlunda. Och det står Arjeplogs kommun. Det är nog precis här, för i Norge menar jag, så har man gul mittlinje. Och här slutar den med en glad gubbe. Och där borta börjar de vita linjerna. Vägens högsta punkt om 1 kilometer. 7. Nej, men jag tror det var där. Aha. Om 1 kilometer var en rastplats. Ja, okej. Den där som du ser. Då var det där. Idag så blev det en guidad tur upp på Galtis. Ett lågfjäll som ligger här 10 kilometer norr om Arjeplog. Och det är också delvis ett naturreservat. Det ligger på 800 meter över havet. Och ni ser här den fantastiska vyn och allt vatten som ligger här omkring. Vad sa du, hur många sjöar fanns det? Över 8000 sjöar. I det här området? Ja, i Arjeplogs kommun. Inte klokt. Nu går vi från toppen neråt. För Ulla ska visa oss ett hotell som ligger här nedanför. Oj, oj, oj. Ja, Där nere ser man. Är det lodgerna det där? Ja, man ser med grästak. Där ja, just det. En stor restaurang, en stor Okej. dit de här cheferna i biltestningen får komma. För vi vanliga är inte välkomna dit. Den stora fina restaurangen. Nej, just det. Och sen är det campingstugor eller det man ser här? Ja, nej, men det är privata Det är stugor. privat. Och här nere är då de som står på slalom. Ja, just det. Parkeringen, och så är det värmestugan rakt fram. Ja. Det stora. Och liftbyggnaden syns inte bakom träden. Ja, just det. Alltså kom inte och säg att Sverige inte är vackert. Fantastiskt. Nej, vad ska jag säga? Jag vet inte. Nej, du behöver inte säga något heller. Bara filma lite. Ja, som sagt var, på vintern då ser man ju som åttor och stora rundlar, för då är det fullt med isbanor här. Ja, just det. Det skulle ha varit vinter nu. David, du har inte bältet? Nej, det har jag inte. Jo, om det hade varit på vintern, då har vi sett massa isbanor här. Så har de varit här och testat bilar från flera olika länder. Jag trodde bara att det var Volkswagen som gjorde det, men faktiskt så
Vi har Mercedes och BMW också. Och Bosch, till och med Bosch. Men den bilen har jag aldrig sett. Många asiater är här också. Ja. Lika märkligt. Tjänar kommunen stora pengar på dem? Nej, jag vet inte. Det är klart det är... Ingen skattar ju här. Nej, men det är ju de här företagen alltså. Drar inte mest. Det är klart de är ju. Om ni tycker att det går ganska tyst nu så är det för att vi åker inte våran VW-buss utan vi åker en BMW någonting. BMW någonting, jag kan inte BMW, men det är en tysk bil. Det är nästan som att åka lite kungligt, tycker jag. Vem är Mimmi då? Har ni hört talas om Mimmi och Mimmikåtan som ligger vid Silvermuseet här i Arjeplog? Nej. Ja, det är en gammal... Vad skulle du säga? Ja, nej, men Vågelsholm, det är en gammal fjällgård som stod där från början i Väglöstland där man kunde, när man for och skulle över till Norge så kunde man övernatta där och få mat och Aha, så det är nära norska gränsen då alltså? Ja, det är inte så Nej. många mil. Men i alla fall Mimmi är född där. Heland. Ja. Och hon var en kvinna som var helt otrolig som drev det här tillsammans med sin familj. Och sen hade hon underrättelsetjänst. Hon var spion under andra världskriget. Aha. Och hade en hemlig bas där. Okej. Ja, verkligen. Oj, vad fin. De har mycket konserter här. Var det här ni var på konsert? Jättefint. Eller hur? Det här är kåtan som Ulla berättade om innan. Och då ska jag fråga er, vet ni vem som har designat och målat den här? Så skriv det gärna i kommentarerna. Det här är en, jag kan inte uttala det, Njala. Blev det rätt?
Här är lite olika hus. Det här är den så kallade mötande trafiken i Arjeplog. Vi fick lära oss av det här att man ska skrika. Jag berättade för David att det finns både, du sa till mig igår när jag ställde en sån där fråga och sa varför är renarna här? Och då sa du att det finns skogsrenar och fjällrenar. Ser man skillnad på dem menar du? Nej, det är väl inte, det vet jag inte. Men hur vet renen om man är skogsren eller ja, jag fjällren? vet inte. De är väl vana att vara i vissa Om områden. man släpper av han. Det är ju skogssamer och fjällsamer och vi tillhör skogssamerna. Ja, just det. Men du sa du har renar. Mm. Var har du dem då? I skogen. Hälsar du på dem ibland då? Eller? Ja, vi har ju varit på renkarmärkning Jo. där vi har märkt och så sen har vi ju utfodrat dem jättemycket i vinter, gett dem mat. Men man ska ju aldrig fråga hur många renar de har gjort. Men du har Nej, många. men jag har för Det är skojs under skull. 1000. Vad sa du? Det är under 1000. Ja, det är under 1000. Jag tror Ja, så det är 100 000. Ja, men man kan ju inte räkna alla samtidigt. Hur vet David undrade också hur man vet vems ren som är vems. Nu har Ulla-Karins fått vaccin och så målar de och så räknar de det var en vaja. Ja. Och så sen vaccinerar man en kalv, målar den och så det var Pelles och då skriver man det och så Ja. vidare. På det viset så har man ju koll ungefär hur många det är. Ja, just det. Och så får man renkött Ja. och skinn och Ja, Och så får man hon- betala en massa i skötselavgift. Så det är det är en dyr hobby måste jag säga. ja, Jag betalar flera gånger om vad jag får. ja. Men en del Men det är samlar ju några stycken frimärken och en del gamla bilar Ja, och jag har mina renar. ja, Så. ja. Nu, vad hade du någon mer fråga? Du undrade mer David? Nej, det var det där varför de gick mitt på vägen Ja. och det fick vi inget svar på. De vill vara i centrum. Ja, kanske. Typ. Får du tuta. Ja. Nu har vi precis rullat in i Östersunds kommun igen. 3,5 vecka på rull och 3,5 jättefina veckor. ambulans. Och nu möter vi ambulansen här med blåljus. Ja. Ja, alltså vi är jättenöjda. Vi har ingen aning om, eller vi hade ingen aning om riktigt hur långt vi skulle åka, även om vi hade lite lösa planer. Men som ni har sett så har vi ju åkt genom Sverige och
Vi har åkt i Norge och Sverige ner en bit nu. Jättefint väder. Vi har inget att klaga på. Allt har varit toppen. Det många har sagt och säger är ju att det är otroligt mycket turister och väldigt mycket husbilar på Lofoten i första hand. Kanske finns bättre perioder att åka om man tänker på det. Men samtidigt så var det nu vi ville åka. Så vi har väl inget, allt har väl varit bra, David? Inga mygg heller faktiskt. Nej. Otroligt. I Norge absolut inget, men några stycken i Sverige. Ja. Nej, men det har varit väldigt bra. Ja. Så vi säger så här att jättekul att ni har hängt med oss. Och har ni tyckt att de här filmerna och den här filmen har varit bra, så ge oss gärna en tumme upp. Det är alltid uppmuntrande att se att folk tittar och kanske tycker att det är bra och kan få njuta lite. Vi vet att det har blivit ganska mycket vackra vyer och vackra vägar, och det kanske man har lite olika åsikter om, men det är ändå ett sätt att fånga den vackra naturen. Så tack så jättemycket för att ni har följt med oss, och välkommen tillbaka i nästa film. När det blir, det vet vi inte än. Så tack för oss. Hej då! Hej då!